God fucking morgon. Alltså vi måste diskutera en sak, känner jag. Jag behöver lägga mig nu. Alltså jag var idag, jag hade backslick igår, det är därför mitt hår ser ut som skit. Sällan jag säger det. I morse var jag och sockervaxade mig, trodde jag. Kom inte till salongen, tror att jag har bokat. För jag har googlat såhär Lykon, vad är det typ. Uppfattat att det är som en sockervaxning. Kommer in och börjar prata lite med den här tjejen. Jag är på ett jättenice ställe, jag kan faktiskt tipsa om det. Glow Beauty. Jag lägger in det här. Men det ligger på Puerto Banos och det var en följare som tipsade om det. Jag har ju alltså då, för 1600 år sedan så vaxade jag mig i Australien med Josse. Bra, man bara, vad rimlig info. Vi vaxade oss ihop i alla fall. Och då la de liksom på, alltså sådär är tips till alla som kör Brazilian downstairs. För att det här gör inte lika ont. Och det är helt sinnessjukt. För att jag har ju typ, jag bävrade mig inför att boka den här vaccinstiden. Så att det var liksom en full on bush. Sorry for the info. Men det var verkligen fruktansvärt. Så att jag var så här, gud, typ tog Alvedon innan. Och bara, det här kommer fan göra ont liksom. Kommer dit, hon lägger på hela den här smeten och de drar ut bort allt i ett enda ryck. Och alltså jag förstår att det låter som att det gör ondare, men den känslan är så här, det går så fort och det gör så ont så du hinner typ inte ens reagera. Annars så drar de ju liksom, du vet, pö om pö, och då vet man så här, nu kommer det, nu kommer det. Samtidigt som att det också gör ont för att man drar liksom sockervaxningsdegen, drar man ju först ner, alltså längs håren, och då gör det ont för att det dras lite i håren. Här ligger du bara på en smet och så bara drar du. Alltså det var det sjukaste. Nej, men alltså jag är lycklig, alltså jag hade lyckorus när jag gick därifrån, som att jag hade varit med om något helt revolutionerande. Så nu vill jag ju verkligen hitta Lykon, tror jag att det heter. Tycon, nej, Lykon. Lykon vaxning i Stockholm. Because it was epic shit. Idag är ytterligare en dag i huset. Mina föräldrar har kommit hit och det är kaos i vanlig ordning. Min familj är de är mysiga, men vi alla har så mycket olika åsikter. Alltså alla har så mycket olika åsikter och alla har så mycket egna scheman och allting, så det är verkligen så här, ingen tar hänsyn till någon, utan jag ska göra det där, den ska göra det där, jag vill göra det här, nej vi ska dit, nej vi ska dit. Så att det enda man står typ som en pingisboll och kollar på så här, och sen bara, vart hamnade vi? Hur slutade matchen? Gud vad långt intro. Nu poolen. Först iskaffe. Sen poolen. Jag har flyttat in ett partygäng här. Det var en barnfamilj först, nu är det party. Det är ett killgäng. Jag funderar på att skicka över Todd och Tintin. Well, show them where the real party is. Här är min utsikt till mitt morgonkaffe. Det är helt fantastiskt att Todd går på förskolan. Alltså det blev så mycket bättre sedan han började. Det var mindre bråk här hemma. Alltså det har bara varit fantastiskt. Nu hörni, är det dags för någonting som jag avskyr, och det är att väcka Tintin, för alltså hon älskar inte mig när jag försöker väcka henne. Det tar typ 30 minuter för henne att bli kompis igen. Så vi får se hur det här går. Tintin. Tintin. Kom du. Kom. Ja. Jobbigt att bli väckt. Den fina magen. Och var är mormor här? Hej. Ska vi komma till mamma? Du får nämligen fortfarande inte sova. Vill du fortsätta sova? Nej. Kom. Kom. Kom.
Då dregla. Åh, hej. Kan du säga hej hej vloggen, nu drar jag till Ocean Club. Nu skäms han. Hej då, ha så kul. Här är min vackra fina lunch. Riskakor, avokado, hummus och salami. Och en kolasero på dig. Gick du la in kolasero nu? Nej, jag ska hämta den till mig. Det är jaha. Va? Jag tror det. Gillar du salami? Är det det godaste som finns? Mm, där är du. Mm. Jag tycker att hummusmackor är det bästa som finns. Tintin, ska jag hämta mer salami till dig? Ja. Ja, ja tack säger man. Myror! Myror! Kan du säga ja tack? Myror! Ja, de är inte farliga. Varsågod! Vill du ha den? Varsågod! Vad har du väntat? Ska jag öppna den åt dig när vi kommer ut? Jag öppnar den. Okej. Kom nu så går vi. Men visst går du sätter oss där ute först? Ska vi gå ut och sätta oss och äta? Mm, här ute. Ja, vilket rum ska vi gå igenom då? Här. Alice rum. Nå. Ja. Typ topp, bestämda steg. Bestämda steg, ja. Akta där byrån. Nu kan du gå. Det var bara den här kanten jag inte ville att du skulle slå i. Vi har ju lite obligations här så att säga. Så att just nu ska jag vara pool girl. Jag ska sköta den här vattenslangen och rengöra däcket. Nu är vi på G och hämtar Todd från sin förskola. Så att vi sitter i bilen. Todd är kvart i, tror jag. Jag är trött, tror jag. Som alla andra dagar. Mamma sitter tyst. Jag pratar inte med mig själv, pratar med mamma. Men hon är tyst som en mus när vloggen igår. Då tystnar hon och sitter hon här och skrattar. Fortfarande, helt tyst. Det är som att jag pratar med mig själv. Kör vi då, morsan. Har du något du vill säga i vloggen eller är det? Där är bildviset. Jag glömde bort er ett tag men nu är jag back. Och jag och familjen ska ut och äta. Buster ska ta hand om barnen som precis nattats. Alltså, ni kommer få en shoutout. Eller klänningen kommer få en shoutout senare idag i vloggen. För att alltså, jag har på mig något så fantastiskt. Ni kommer dö. Sen vill jag också ge en shoutout till min mobil. Som mår piss. Lever på sin sista lilla vers. Så att vi hoppas att den håller så att det blir lite fina bilder på den här klänningen. Nu mot restaurangen. Nu är vi på G och vi ska till... Nej, mitt hår! Vart ska vi? Ingen aning. Jo! Vi ska in till Marbella, gamla stan, till en... Till någon brasserie. Någon brasserie? Ja. Jag ska säga vad det heter. Jag är lite nyfiken. Camasis Bistrot Marbella. Min trevliga. Marbella. Mommy takeover. Men alltså... Hur fin. Skål då gänget. Tänk.
Thank you. Alltså det är nog det här krämet som jag har letat efter i gamla sen. Ja, du, du när du har sagt att du inte bara vill olja. Exakt, alltså, jag vill ha kräm. Kräm. Hörni. Jag ska säga nu att jag glömde ju såklart filma, eller jag filmade förrätten. Det var gambas tjock krämig sås. Väldigt god men lite för mycket cayenne. Tyckte vi alla. Ja. Kom si, kom så. Ja. Men nu är det i alla fall tryffelpasta på menyn. Maria löste även en filt. Så bra man är. Ja, är man väl bortskämd. Vad bra. Åh gud vad skönt det var faktiskt på armarna. Vi kan fortsätta med vårt privata ämne snart. Nu ska jag bara prova den här. Du gjorde inget. Du gjorde inte. Vill du ha bröd till pasta? Nej tack. Jag äter alltid bröd till pasta. Alltså jag kan inte vara utan bra. Hur är det istället? Mm. Den var god. Jag bad om att få mer salt. Vi måste äta nu när den är varm. Det värsta är att Lovisa som bestämmer när de börjar. Så alla andra sätter som bröd tar oss. Jag är inte naken. Det var det jag sa förra gången. Ja, du sa att jag är inte naken. I min förra vlogg? Ja, när vi var i Åre. Då ligger så att jag sa att jag är inte naken. Nu är det dags för efterrätt. Espresso martini. Nu är det Italien liksom. Det bästa av det bästa. Ser du hur jag äter den här? Ingen annan. Ingen annan. Nej, vi dricker vår efterrätt. Skål. Ja, men det är ju jag också. Ja, skål. Fyller kajerna liksom. Nu ska stan här bli osäker. Nu ska vi göra Marbella. Olivia Valerie i Brickworkop. Gud vad lång gäst. Klockan är 23:34. Vi har fortfarande en drink kvar. Ja, jag har lovat härskapet här att jag ska ta ett glas vin på balkongen. Innan jag går och lägger mig, men jag är så trött. Nu är vi hemma. Jag har sminkat av mig och smort in hela mig. Jag var så torr, det var så skönt att bara moisturize hela kroppen. Det var en kort men mysig vlogg. Vi ses nästa vecka. Och ja, det var det. Nu ska jag klippa in och smysa med kidsen och Buster.